Hej och välkomna. Idag är det fredag. MSB. Igår hörde jag på Sveriges Radio P1 en intervju med nuvarande generaldirektör på MSB. Charlotte Petri Gornitska, generaldirektör. Den var jättemärklig. Så här, vi klarar mycket därför att vi har mycket i oss. Hon sa att Sverige inte har någon beredskap för krig. Men att vi har någon, vi svenskar har någon inomboende styrka som gör att vi klarar såna här situationer. Vi har något, vi har det i oss, tror jag hon sa. Hon kunde inte säga sisu, för det är väl finskt. Jag tycker ni ska lyssna på den intervjun. Jag kan lägga en länk till den. Vad var meningen med det där? Var det att förklara att svenskarna var bra på att följa regler och att vi därför kunde klara oss bra? Men att det inte spelar någon roll eftersom vi var så dåligt förberedda så vi kunde inte ens ta emot hjälp om det gavs till oss. Handlar det kanske om att förklara att privata aktörer har tagit över mycket av Sverige? Idag så står vi ute på Kappelskär. Den plats på Sveriges fastland som är närmast gravfriden och den officiella haveriplatsen för MS Estonia. MSB:s generaldirektör, hon kommer från Röda Korset innan. Innan MSB hette MSB så hette det Byrån för psykologiskt försvar. Byrån för psykologiskt försvar eller något liknande. De hade ett jättestort ansvar i Estonia-katastrofen. Byrån för psykologiskt försvar, men också Röda Korset, som den här generaldirektören kommer ifrån. Röda Korset har ju ett rött kors som symbol. Sjöfartsverket har också det. En av de anhöriga som har fått mest media, eller en av de överlevande som har fått mest tid i media efter Estonia-katastrofen, hon fick jobb på Röda Korset. Och jobbade med katastrofarbete i bland annat 2004 i samband med tsunamin. Så Röda Korset, Sjöfartsverket, MSB. Vad är det som pågår? Var det privata intressen redan då, 1994? Nu är vi på den här platsen, samma plats som jag intervjuade Åsa Myrberg, dotter till Dan Myrberg som rapporterade saknad efter Estonia-katastrofen. Han jobbade också på Sjöfartsverket. Men idag så står vi här för att det är en massa NATO-fartyg ute på gravfriden som svenska regeringen har utlyst. Den fyrkant som begränsar Estonia-vrakets officiella position. Igår kväll så såg jag tre NATO-fartyg som var lite väst om haveriplatsen.
Sen om man tittar på sådana här AIS-spår så ser man att de har gått en kurs där de nästan har markerat ut fyrkanten som är gravfriden. Och gör massa NATO-skepp runt Estonia just nu. Jag vet inte. Om ni vet mer så skriv gärna i kommentaren. Jag vet inte om vi kommer se att regeringen kommer skriva brev till NATO, till Jens Stoltenberg, och där de skriver att de inte tolererar att NATO bryter mot gravfriden. Jag tror inte det. Jag tror inte vi kommer få se någon sån officiell protest från Sveriges regering. Tror ni? Nej. Vad gör de här NATO-skeppen där? Ska de bärga något? Eller ska de bara exponera Estonia? Ska det upp i ljuset igen? Och ytterligare en gång nu? Jag vet inte. Kan det vara så att att USA och NATO har en del av ansvaret i vad som hände? Ja, det kan det väl vara, kanske. Vilka då inom USA? Ja, vi kan ju säga en sak, att det är inte den amerikanska befolkningen i alla fall. Kan det vara intressen inom vapenindustrin? Eller inom sjöfart, inom transport, handel med varor, handel med människor, handel med vapen, spionage? Jag vet inte, men jag tror att vi kommer få reda på det. För det verkar ju som att någonting... Det är något som gör att fokus stannar kvar vid den här frågan så här lång tid efteråt. Kan det vara att Evertssons dokumentärserie är finansierad av några mäktiga intressen? Amerikanska intressen? Ja, kanske. TV5 ligger under Discovery. Och jag tror att Discovery ägs av en amerikansk affärsman från New York-området. Vems sida står Discovery på? Jag vet inte. De kanske är en del av mainstream media. Eller så är de inte det, eller så har de varit det och är inte det längre. Jag vet inte. Vi får väl se vad som händer nu. En sak som jag tror är väldigt säker, det är att vi inte kommer höra någonting i mainstream media eller public service om de här märkliga NATO-fartygen som är ute och cirkulerar runt Estonia-vraket. Ha en trevlig fredag. Och jag såg att det var några svanar till och med här, så vi tittar lite på dem.